mig! Det är min familj! Mamma, jag träffar någon. Jag hör dig inte, Sandra. Jag vill inte gifta mig med Hammer. Du ska gifta dig med Hammer. Det är en tjej. Det är mot vår kultur, Sandra. Jaha. Du vet vad som kommer hända. Det är haram, Samra, det är haram. Hej, mamma. Hej. Vad vill du ha till middag idag? Kyckling. Kanske? Kyckling. Med... curry. Nej, inte curry. Vi äter jämt curry. Sluta lek med ljuset. Du bränner dig bara. Så jävla klantigt. Tandoori då? Ja. Med ris eller pasta? Ris. Eftersom jag pasta. Ris är inte gott. Då får du handla. Okej. Tack. Får jag pengar också? För du får ju inte pengar hela tiden. Ja, hur går det på nya jobbet? Det går bra faktiskt. Det är jättebra där. Chefen kan du ju sätta. Ja, eller inte. Varför inte? Alltså, du vill aldrig ha lite kul. Varför inte bara... Alltså, på skoj liksom. Det behöver väl inte bli något seriöst för det. Jag får aldrig träffa dina killar. Måste du ha killar då? Vad skulle det annars vara? Tjejer. Kanske. Ja, som att du gillar tjejer. Varför skulle inte jag kunna gilla tjejer nu då? Ja, det är bara ett mode, förstår du väl? Mode? Vad pinsamt skulle det också vara. Nej, min dotter är flata. Men är det pinsamt med det? Men det är ju konstigt, det är onaturligt. Ska jag ringa mamma? Hej mormor, ditt enda barnbarn. Hon har blivit flata, förstår du? Hon går runt och kladdar på en massa tjejer. Det skulle väl inte göra något? Jo, det skulle det. Nej. Jo. Nej. Jo. Varför? Det är onaturligt och det är äckligt. Det är inte äckligt. Det är äckligt. Det är inte äckligt. Nej. Jo, det är äckligt. Det är visst äckligt. Nej, det är inte. Du är äcklig. Du kan vara äcklig. Jag hatar dig. Jag orkar inte mer. Men vi har i alla fall varandra. Jag älskar dig. Här. Du har vanhört vår familj. Sluta! Jag älskar dig! Du är min familj! Jag älskar dig också. Men det kommer att ordna sig. Nej, det kommer inte att ordna sig. Jo då. Varför skulle det ordna sig för? För att jag önskar dig.
Jag älskar dig också. Jag vill dela mitt liv med dig. Vill du gifta dig med mig? Ja. Prata om vad? Förlåt. Det är inte så himla lätt för mig det här. Nej. Det är så ovant. Vi har bestämt oss. Vadå? Vilka då? För vad? Jag och Samra. Vi ska gifta oss. Ja. Är du inte glad för vår skull? Det är klart att jag är. Det är... Men... Det är klart att jag är. Det är lite ovant för mig bara. Men jag får väl göra mitt bästa. Men jag vet inte vad jag ska göra med Samras familj. Vadå då? De är muslimska kurder. Jag kan prata med dem. Vad vill du? Jo, det är ju så här att ja, de är ju kära i varann. Och nu är det så att de har ju då tänkt gifta sig. Och Samra, din dotter, skulle bli glad om ni kom. Hon är inte min dotter längre. Äktenskapets ändamål är enskildas väl och samhällsbestånd. Ni har förklarat att ni vill ingå äktenskap med varandra. Tar alltså du, Elisabeth Nordsten, denna Samra... Hassan Nol till din hustru och älskar ni nöd och lust? Ja. Tar du, Samra Hassan Nol, denna Elisabeth Nordsten till din hustru och älskar ni nöd och lust? Ja. Paret kan här växla ringar. Vi kan nu kyssa varandra som bekräftelse på det här.